Oh. Första dagen utan socker. Hur fan ska det här gå? This is the emergency broadcast system. This is not a test. Repeat, this is not a test. Stay tuned for further instructions. Jag har försökt komma på något sätt att minska lite i vikten för att få det lite lättare att springa och träna. Men man kan säga att det har gått lite segt. Först och främst så körde jag 2 månader utan alkohol. Gjorde ingenting. Så jag drick inte så mycket alkohol så att det spelar roll för vikten, verkar det som. Sen började jag träna. Körde en run streak på 20 gånger. 20 dagar i rad som jag sprang minst 20, mellan 20 och 25 minuter varje dag. Hjälpte ingenting. Så. Nu börjar det stora testet. Det svåraste testet av allt. Jag håller på att ta bort godiset, sockret. Det är inte lätt. Det är alldeles för mycket godis och socker här på sötsaker på kvällarna. Ja, men man sitter och ser en serie, man tar lite, en liten godis man har kvar från helgen, en liten chokladkaka. Ja, men skulle inte vara gott med en bulla nu efter lunchen, så här lite sött och gott och så sen byggs det på. Det blir grymt intressant att se hur många dagar jag klarar utan socker. Målet är 30. Tidigare erfarenheter säger att jag klarar ungefär 2 timmar. Nej, två dagar kanske. Men målet är 30 dagar. Så nu kör vi. Sådär, dag 2 nu när det gäller att vara utan socker. Känns inte riktigt bra ännu kan jag säga. Det känns tufft igår och jag var sugen på godis på kvällen. Helt galet. Men jag höll mig i alla fall. Vi är på dag 2. Det är tufft där. Se hur det är. Måste du stå och läska mig? Med kakor. Det är min tredje dag utan. Jag känner att jag behöver. Var är någon kaka? Sådär, nu är vi dag 7 utan sötsaker, så nu fortsätter vi med nästa vecka. Åtminstone 7 veckor till. Nej, 7 dagar till. Då får vi se vad som händer sen på vågen. Om det hjälper eller om det är lika bra att fortsätta med godiset. Efter 7 dagar har jag gått ner 0,5 kilo. Eller det är lite drygt 0,5 kilo, så ja, men det verkar ju bra. Så nu fortsätter vi. Jag känner inte alls samma sug efter sötsaker som jag gjorde de första 3 dagarna, var ju hemska. Det blir spännande det här. Jag har märkt att jag äter betydligt mycket mer frukt och sådana saker jämfört med tidigare. Morötter istället för att käka godis. Så det är bra. Positivt och positivt. Så får vi se om det blir något bra i slutändan också. Jag skulle skruva ihop IKEA.